Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. För ungefär en månad sedan så släppte jag en video som hette "Nu behöver jag er hjälp". Och där tog jag upp att det är lite utmanande att verka i den här branschen som jag gör. Som någonstans tror jag handlar om gränslandet mellan journalistik och influencer. Vissa kallar mig influencer, vissa kallar mig journalist, vissa kallar mig helt andra saker än så. Men någonstans ligger ju verkligheten i att jag kan ha ett ben i ena världen och ett ben i den andra. Och då har det varit utmaningar att hitta annonsörer som passar den. Mycket inom influencervärlden handlar ju om att recensera grejer och prata väl om saker. Och även om det är transparent och annonsmärkt så blir det lite tokigt, den typen av marknadsföring. Och alternativet till det jag hade då var ju att hitta annonsörer som passar in. Som inte blir en del av det redaktionella innehållet. Och som förstår att det är viktigt. Men också att jag öppnade ett medlemserbjudande. Där ni som prenumeranter kan gå in och bli betalande medlemmar för 49 kronor i månaden. Hur gick det med det där egentligen? Hur kommer vi fortsätta? Och först och främst, stort tack till alla som kommenterar på den videon. Alla ni som mejlade. Jag har inte ens hunnit svara alla ännu. Jag ska göra det, jag lovar, jag ska svara alla. Bara det är ju ett bekräftelse nog att det här måste gå att göra. Det här måste gå att fortsätta med. Och hur viktigt det är att göra det. Det är faktiskt andra gången det har hänt. För lite mer än ett år sedan så var det också en ganska tuff period. För då höll jag på att transformeras. Omvandla på svenska. Från en generell tech-kanal till fokus på bilar. Och då tappar du lite prenumeranter. Och det kan vara vissa intäkter som tappas. Och det var verkligen tufft att göra det. Och jag minns att, och då har jag också börjat transportera bilar, köra dem från Stockholm till Malmö, vilket tar mycket tid och energi och man är trött och kommer hem sent och massvis. Och då var det, vid varenda stopp, vid varenda laddning så var det någon som kom fram och sa hej och tyckte det jag gjorde var bra. Och det vet jag också var som spann på ålder och kön. Så det var personer som var uppe i 80-årsåldern som sa hej, hade tittat videos och följde. Och det var personer ner till tonåren som sa hej. Och både män och kvinnor, killar, tjejer. Och det var så häftigt att få uppleva det. Både då som nu. Så stort tack för ni som kommer fram. Ibland så betyder det kanske mer än vad ni tror. Och sen så fick jag in jättemånga nya medlemmar. Det gick från, jag har ett mål på betalande medlemmar då. Jag har ett mål på 1000 betalande medlemmar framöver. Och jag hade väl då 15 kanske. Och nu så har jag 115 istället. Så det var ju rätt många procents ökning där över en dag. Och stort tack till er som har blivit medlemmar. Och jag kommer strax berätta mycket mer om både framtiden för kanalen här och även specifikt er som är betalande medlemmar. Men en tredje grej också, och jag vill rikta ett otroligt stort tack till Kempower som har gått in som sponsor. Kempower är det finska laddinfrastruktur. Det är lätt att säga laddbolag, de gör laddare, men de gör ju laddinfrastruktur i form av deras ganska så unika Kempower-satelliter. Där det fungerar, det är de och Tesla i princip som har den typen av laddare där du har satelliter istället för fullfjädrade laddare ute. Och sen kan de satelliterna dela effekten mellan sig. Jag har gjort video om detta flera gånger som jag länkar i beskrivningen. Och Kempower har gått in som sponsor och vi kommer göra mycket med dem. Och det är jättekul för dels är en otroligt bra sponsor för den här typen av innehåll. Det är inte ett specifikt ladd,
laddoperatör som går in och sponsrar, utan det är en som gör infrastruktur. Och de gör mycket trevlig spännande infrastruktur, och vi kommer prata mer om när det kommer till megawattladdning och sådana saker, båtladdning och sånt håller de på med, så det kommer vi prata mer om också. Och sen har vi Macrent, som visserligen finns fysiskt i Stockholm på Birger Jarlsgatan 108, men de verkar hela landet. Så är du privatperson eller företag, stort företag, lite beroende på vad för behov, så kommer de lösa det. Det är reparation, det är nyförsäljning, det är leasing, de har serviceportal, serviceavtal för större bolag där du kan gå in och hantera dina egna serviceärenden och även enhetshantering, så du håller koll på dina enheter. Stort tack till Macrent för att ni ville gå in och stödja mig. Jag kan ju säga att det passar otroligt bra, för hade jag inte haft mina mackar så hade det inte fungerat och jobba på det här sättet. Mycket resande fot, och den bärbara MacBook Pro, den levererar fullt ut oavsett om det är flyg, hotell, sitta och vänta. Och sen så har jag, det är lite spännande, jag måste göra en video om det någon gång. Jag har alltså tre kontor, jag har två kontor i mina båda hem. Respektive då ett var, och sen så har jag ett kontor tillsammans med några andra nere på i stan, och det mackar fullt ut, alla är synkade, och vad jag än är så kommer jag åt och kan redigera materialet. Och det är nog förutsättning just när det som jag är ute och reser så mycket, att det ska fungera, att det alltid finns tillgängligt överallt, och det är som sagt en förutsättning. Och sen har vi det andra benet, och då är det ju medlemskapet. Och nu är vi över 100 och vi ska bli fler förhoppningsvis. Och där har jag funderat lite, vad är det som är unikt? Vad är det som ska erbjudas? Ja, när det kommer till innehåll så har jag kommit fram till att om inte innehåll är värt att visa upp för tiotusentals människor, då kanske det inte är värt att skapa från början. Så det blir lite sån här moment 22 där. Och 10 000 medlemmar kommer jag nog inte ha på många, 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 många år. Utan då vill jag erbjuda någonting annat, och det är du betalande så ska du också då slippa Google-reklam naturligtvis, så att Google AdSense, så att alla filmer som går ut till alla kommer också i en reklamfri version där Googles eller YouTubes annonser är avstängda. Så i varje video som går ut till alla så finns det en länk till medlemsvideorna som du kan titta på. Så då går du miste om all reklam från YouTube. Vidare får du som medlem tillgång till Elbilsveckan, Sveriges största elbilspodd, tidigare än andra och reklamfritt. Du får också Elbilsveckan i videoinspelning också. Det andra är att du som medlem kommer att få tillgång till rabattkampanjer på olika saker, bilrelaterat, teknikrelaterat. Där bara rabatterna du får kommer att täcka många, många, många månadsavgifter. Ofta kommer det vara så att vi kör rabattkampanjer både för prenumeranter eller för alla egentligen. Men att du som medlem får än mer om du är medlem då. Och först ut med detta är någonting jag alltid tyckt här. Jag har alltid varit lite obehaglig på det sättet. Jag alltid tyckt det var så himla roligt med leksaksbilar. Så jag snackade med leksaksbilar.se, den är ju väldigt lätt att komma ihåg den domänen, och frågade om vi skulle göra någonting ihop. Och mycket riktigt så har jag satt ihop en liten rabattkampanj, eller vi har satt ihop en rabattkampanj. Så därför, genom koden som finns i beskrivningen, så får du 15% rabatt på vad du köper på leksaksbilar.se. Medlemmar däremot kommer att få 20% rabatt. Så det är inte lite det. En annan sak som jag kommer att sätta igång och vill jobba mer med för alla, för det finns lite regler runt det nämligen, så jag kan inte diskriminera någon, det är tävlingar. Tidigare så hade jag en julkalender varje år med vinster inom techvärlden, och förhoppningsvis ska jag kunna upprepa det i år här nu, fast mer inom bilvärlden. Men jag tänker att vi kör igång redan nu, och då är det tillsammans med leksaksbilar. Kan vinna de här två. En styck Tesla Model S, vit, söt liten sak va? Och en Audi e-tron, knallröd Audi e-tron. Men det här, mina vänner, det här är andra priset. Egentligen två andra pris. För
vår vän Audi e-tron baserar ju sin teknik på en helt annan Audi e-tron. Ja, Audi S1 e-tron Quattro Drift Car. Med fjärrkontroll så vi kan köra runt. Så här har vi första priset på i Audi-paketet då. Motsvarande så har vi Tesla, andra priset. Och första priset har vi, titta här. Detta är alltså tillsammans med leksaksbilar.se och ni kan gå in där och köpa detta om ni inte skulle vinna. Här har vi en styck Tesla Model 3 Limited Edition. Visst är det otroligt roligt. Det är roligt med bilar som är stora. Det är också väldigt roligt med leksaksbilar. Särskilt i den här. Vi pratar ganska högt värde. Och när vi har tävlingar tror jag sa. Egentligen är vi utlottningar. När vi har utlottningar där slumpen avgör vem som vinner. Så finns det vissa regler. Dels så får det inte kosta något att vara med. Vilket betyder att vi kan inte göra det exklusivt för er som är medlemmar. Utan alla är välkomna att försöka vara med i utlottningen av dessa bilar. Det andra är att YouTube har vissa regler. Vilket gör att ni behöver inte ens gilla mina videos för att deltaga. Det ni behöver göra däremot är att prenumerera på kanalen. Och gå till länken i beskrivningen. Länkarna egentligen. Det är ett respektive anmälningsformulär. En för Tesla-världen och en för Audi-världen. Naturligtvis om ni vill vara med i utlåtningen av båda. Så kan ni anmäla er två gånger. Det är ett första pris. Det är de stora bilarna. Och respektive då. Så en vinner första priset Teslan. En vinner första priset Audin. En vinner andra priset Audin. Och en vinner andra priset Tesla. Så riktigt spännande att komma igång med. Jag gillar att ge bort saker. Ja, så är det. Man är mellanbarn från Blekinge va. Slutligen så innehållsmässigt så är det nu full fräs på allt som har med bilar att göra. Det kommer en sista recension av Sonos Ace här framöver, hörlurar. Men därefter sen så kommer alla eventuella tech-grejer finnas på Teknikveckans YouTube-kanal istället. Även för min del där vi är ett gäng som gör teknikvideo. Så gå in på Teknikveckan på YouTube så hittar ni teknikvideos där och ibland från mig också. En annan sak är att jag har varit lite dålig på att uppdatera min privata kanal. Där man kan följa med på min viktresa. Som det så vackert heter. Jäkla, viktresa. Vilket namn. Ja, det är mycket vikt och det är mycket resor i mitt liv visserligen. Just i den kanalen så är det fokus då på att bli egentligen normalviktig. Jag har egentligen inte uppdaterat den på ett år. Och anledningen till det är inte att det går dåligt med hälsan. Utan snarare tvärtom, att det kanske går bra. Men att gå ner i vikt, även om det går sakta men säkert, det är någonting som är ganska påfrestande, både mentalt och fysiskt. Ironiskt nog, för det är ju dit vi vill. Och då är det viktigt att inte göra för mycket. Och därför så har den, det vill säga mentalt, pressat sig för mycket. För då kan den viktnedgången komma av sig. Men om ni söker på Viktig Peter, det var inte jag som på det namnet, ganska briljant ändå. Så kom och prenumerera där, så kommer det komma videos framöver även där. Just innehållet med bilar på den här kanalen, det är en blandning av tester av bilar, provkörningar. Tester är när jag har de här nere längre tid. Provkörningar är när vi åker till något annat land oftast och provkör under en dag. Sen har vi statiska visningar. Jag var precis och kollade på en Skoda här nu som inte kom ut på ett bra tag. Dock den videon. För det finns datum vi måste förhålla oss till. Men bara nästa vecka så kommer ni få se både Polestar 4, Audi Q6 och kanske mer. Jag vet. Och sen så är det ju naturligtvis också en hel del planerade granskningar av diverse företeelser inom bilvärlden. Privatleasing är en sån här sak som vi måste prata så otroligt mycket mer om. Det finns så många abrovinker av privatleasing som är tokigt.
Vi har både finansieringen, vi har konsumentskyddslagar som inte riktigt gäller. Vi har en hel del saker, så det ska vi prata mer om, samt mycket annat. Så med det var vi klara. Länkar i beskrivningen till allt jag pratat om, kanalerna, länkar till att anmäla er till tävlingen eller utlottningen av dessa bilar. En gång för Tesla, en gång för Audi. Anmäl er inte mer än en gång, för då måste jag rensa ut massa dubbletter. Och jag kommer köra utlottningen av dessa grejer den 30 juni. Så då kommer det komma upp en video där jag lottar ut dessa. Så om du inte redan gör det, prenumerera. Gör gärna en tumme upp. Och igen, så himla stort tack för all respons, feedback. Det betyder så himla mycket. Vi hörs och syns. Hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt.